Hej allihopa, jag ska dela med er en recept idag. En helt enkelt recept. Potatis och grönsaksbullar. Först jag behöver koka potatisen. Och sen jag använder frysta grönsaker. Jag har inte kokat grönsakerna. Jag bara lägger några minuter för att tina upp dem. Jag tog bort de som är lite stora grönsakerna. Känner att man kan skära och kan använda eller kanske ta bort eftersom jag har mycket ändå andra grönsaker. Sen kokt potatisen, jag mosade dem. Och jag använder ingen kryddor än. Jag ska använda allt senare. Jag visar en magisk kryddor idag. Så det funkar perfekt med alla smak. Väldigt mild smak, men det passar alla receptet. Sen jag lägger en tesked ingefärapulver. En tesked ingefärapulver. Mosade potatisen, sen tinade grönsaker. Sen lägger upp en tesked ingefärapulver, en och halv tesked kumminpulver och magiska kryddor, biryani masala, färdig. 2 tesked, eller lite mer än 2,5 tesked. Och sen jag lägger lite vitt papper enligt smaken. Jag vill ha dem lite starka smak därför. Ni kan lägga också färska koriander, hackade koriander och lite chili. Sen jag har använt rostade lök, salt. I blandningen jag har använt en ägg för att fasta liksom alla grönsakerna på potatisbullarna. Så, och sen jag lägger lite mjöl som liksom hjälper att fasta ihop liksom alla grönsaker och potatisen. Det här är biryani masala jag har använt. Tar en ägg till för att fritera bullarna. Så jag tar äggen och sen lade lite salt, blandade lite salt. Doppade i äggen, bullarna och sen friterar i oljan. Det tar ungefär 8-9 minuter att fritera en bullar. När jag ser ena sidan är brun efter 3,5 minut så jag kan vända till andra sidan. Vi friterar bullarna på mellanvärme, inte i högt. Så det blir kanske mycket brunt en sidan, men grönsakerna kanske inte blir så kokt eller friterad, så det är bra att vi kan göra det i mellanvärme. Och väldigt mjuk och försiktig jag rör i handen och sen jag lägger. I potatis och grönsakbullarna, om ni känner det är väldigt, väldigt mjuk, det går inte att göra en ordentlig bulle. Så ni kan använda brödsmulor, så det passar perfekt för att använda dem för i bullarna för att fasta ihop dem. Så det blir bra att ni kan ha eller önska det formen ni ville ha den. Kan ni göra. Nu jag friterar dem. Efter 3 minuter jag vänder sidan. Så det är lite brun ena sidan. Så andra sidan ska bli också bruna. Och sen jag tar bort från oljan. Och njuter med olika typer av mat. Idag jag serveras med lite kycklingkorvar och med lite tomater, lite sallad också, saltgurka jag har använt. Jag har inte tagit extra potatis eller potatisbullar eller någon annan ting eftersom jag har den redan med potatis inne i grönsakerna och potatisbullarna. Lite sött och
stark sås. Även kan använda i biryani eller att äta med biryani också. Bye bye.